Four. Vem var det som kastade? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det var fucking var. Nej, ta det lugnt. Vi var här och kastade frisbee så sa vi... Herre, säg vem det var! Det kommer frisbee så sa vi, ta det lugnt. Och ni sa okej, okay, den här killen sa det är lugnt. Vad ska jag göra med min fucking skjorta, va? Var det jag som kastade? Hörru, lyssna! Vem var det som kastade? Du har filmat allt det där, spela upp det för mig nu. Den som har kastat ska få stryk. Du har filmat allt, spela upp det för mig nu. Jag har filmat. Du filmade ditåt, jag såg det. Snälla, kom, ha det lugnt.